I dagens avsnitt. Oj, vänta, vi sätter den där. Hej hej och välkomna tillbaka kan det vara till ett helt nytt avsnitt Astroneer här på min kanal. Och idag, om vi har tur, har vi faktiskt hittat latterit. Varför går inte det ut? Mm-hmm. Och det hade vi. Vet vart ungefär nu var det finns. Nice! Då klickar vi här. Army print auto arm. Printa traktor. Oj, nu. Refin tung. AF light off. Ja, den har vi inte klar. Är vi inte klar med än. Vi behöver fortfarande dynamit. Jaha, vi fick en sån till. Storage. Vad var det vi kom ifrån? Här. Varför gick jag ner i grottan för du först från början? Minns jag. Det var inte dit igen. Vänta, har vi något research available? Nej. Vänta, om vi gör så här. Så, och sen tar vi room. Och sen här så tar vi och gör. Oj. Så då. Och sen. Och hoppa. Jo då, det funkar. Underbart. Ska vi se. Det var dumt. Vi gör så. Yes. Full. Okej, då gör vi så med den också. Sen. Så. Typ. Yes. Och we. Och sen tar vi och går hemåt. I alla fall. Här då är vi hemma. Japp. Just där. Då ska vi sätta. En research. Research. Tack. Och då har vi 4 av 5 minuter på dem. Skitbra. Den. Vi skulle väl typ. Oj. Vad gjorde jag nu? Smält. Nej, vi. Resin. Vi har en resin där. Skitbra. Det bör räcka då. Ja. Ja. För den large print. Vad vi skulle behövde printa traktor. Det kan vi inte för den är inte upplåst tror jag inte. Eller? Auto arm. Ligger inte den här? Eller ligger den här då någonstans kanske? Nej, ligger den här? Och vi har ju snart då fått ihop det. Traktor.
Filma och bla... Nej. Nej. Ja, vänta. Terränganalys. Defend... Draft... Solid fuel jump, bla bla bla. Det är det inte vi letar efter. Om vi kollar här då. Nej. Buggy. Det bör väl ändå vara typ här. Och. Nej, vänta. Om vi börjar om från början här nu. Peg. Oj, den var inte billig. Där nere har vi... Nej. Där har vi... Nej. Det var bara drill. Där var bara något. Nej. Nej, då har vi kollat där. Då ska vi se här. Nej. Nej. Keramik. Aluminium. Nej. Mhm. Okej. Måste... Jo, vänta. Vi plockar den. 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 Tack. Och sen tar vi den. Och sen då... Nähe. Där. Så. Skit bra. Vänta. Vad sa vi? Vi skulle printa... Keramik behövde vi igen. Och sen behövde vi få resin. Har vi... Oj. En, två. Perfekt. Kan det verkligen ha varit det? Printa small shooter. Printa insta oxygen in shooter. Lite. Det var väl ändå någonting om just... Det har vi för mig. Unlock EOX Research and you. Detta kan då bli att vi printar något som vi inte ska ha. Vänta, kan vi hålla den så? Jajamän, det kan vi. Bra! Behöver inte den kopplas på ström? Eller? Oj! Oj. Vänta. Medium debit pack required. Vad händer om vi sätter typ? Nähä. Måste, kan man packa? Denna kan man inte... Oj, vad satte jag han på? Jo, vänta. Vi behöver en sån stor plattform. Vänta. Om vi håller på denna.
Nej. Det var fel. Har vi typ något litet som vi typ kan slänga på då? Nej, inte där. Här borta har vi något också. Oj, helt snabbt. Lägg den där. Upps. Vad har vi här? Kan man lägga den? La jag den i mitt inventory nu? Ja, det gjorde jag. Ja. Och sen. Oj. Jag har som sagt inte en blekaste aning vad jag har printat för något. Ja. Där borta. Så. Kan man. Vänta. Om vi tar denna. Ja. Scrap. Plockade väl upp något mer med. Eller? Det gör inte det. Hade inte jag något syttandes där med innan? Vet ej. För om jag klickar så nu. Så vi ska springa bort hit igen. Nu ska vi hämta. Kan man plocka upp den? Den. Jo, vänta. Måste följa. Men. Lägger den där så länge. Och sen flyttar vi den dit. Sen tar vi då. Och där borta har vi något också ju. Kan man lyfta den? Ja, den satt inte fast. Bra. Vi springer då hit. Bara för att. Vi har ingen stock. Ingen syre typ här. Det var inte jättebra. Den. Kan vi ta den? Nej, den satt tydligen fast. Den. Nej, det är den också fast. Den gjorde. Flytta den. Ta den. Nej, det är den fast. Så. Sen. Nej. Tar vi den. Springer vi hem. Oh shit.
Dyret. Så. Så. Och sen tar vi springer hit. Hämtar denna. Nähä. Oj. Oj. Så, och sen. Så då. Nej. Vänta, här uppe har vi också igen. Eller vi har rätt mycket åt detta hållet har jag för mig. Så vi tar den och den. Och sen går vi hit. Vad är det? Nähä. Vad tog den vägen? Vet ej. Här borta har vi också. Lite. Oj, vänta. Vi sätter den där. Sen. Sen då sätter vi den där. Oj. Så. Hur mycket har vi? Vi har. Jaha, lägger de sig i pack alltså? Nej. Jag har slut på. Oj. Det är snabbt. Ja. Nice. Då tror jag att vi fattar hur detta funkar. Mm. Sen. Ingenting där. Oj. Och här har vi. Långt har jag gått åt detta hållet egentligen. Vi har gått åt två håll här tydligen. Vi börjar väl gå hitåt. Mm. Det här har vi. Oj, vänta. Har jag någon kampanj på mig då? Yes, det har vi. Bra. Bara för att jag glömde dem hemma. Så. Och sen tar vi och gör så. Nej, fel knapp. Om vi tar då och gör så. Dock så blev det lite för högt typ här. Eller? Ah, ja, skitsamma. Orkar inte direkt. Bry mig. Då ska vi se. Därifrån kommer vi. Så. Vi tar en promenad åt detta hållet. Och hoppas på att vi har något här med. Yes, det har vi. Skitbra.
Oj. Nej. Hur ser det ut? Har vi tre fyllda pack om man säger så. Så. Vänta. Vi tar väl. Den och just. Låt den ligga där då. Sen då tar vi. Ja, vi går hem. Lasta då. På. Och hoppas på att han inte har gett sig av nu. Där. Nej, det var min muspekare jag så. Okej. Där är också bra. Den är inte full än. Men så vi tar lasta dit den. I lasta dit, eller? Jo, den var visst full, ja. Nej, men idiot. Det som inte var då fullt har vi inte lastat på. Kan jag montera den här med? Ja, det kunde man. Så. Och sen då tar vi den på oss. Jag hade velat. Trade platform. Ja. Vi tar väl och. Men när ni. Nu är det då faktiskt som så. Att det är. Slut för idag. Men glöm inte bort att upp klippet. Kommentera. Prenumerera. Så ses vi nästa gång. Här på min kanal. I något helt annat. Så ni får hålla på slang. Här. Vad är det? Hit och kanon.